Och Herren sa, vem ska jag sända? Och vem vill vara vår budbärare? Då svarade jag, Herre, jag, sänd mig. Jag läser från första Timotebrevet, kapitel 1 och vers 12. Paulus blir riktigt personlig och så skriver han så här till sina vänner. Jag tackar honom som har gett mig kraft, Kristus Jesus vår Herre, för att han fann mig vara värd för tronen och tog mig i sin tjänst. Amen. Duger jag att vara ett redskap åt Gud? Jag nämnde det här i något annat sammanhang, att jag fick det ämnet av en ordförande i en missionskyrka någonstans i Sverige. Vi hade möten hela helgen och så hade de ordnat extra på lördagmorgon en frukost för ledare och bjudit in präster och pastorer och ungdomsledare av olika slag. Och så sa de, vi önskar att du talar över det här ämnet. Duger jag att vara ett redskap åt Gud? Och jag tyckte då han la fram det, så tyckte jag det var det så typiskt svenskt på något sätt. Duger jag? Det är som lilla Jante kikar fram där bakom hörnet. Duger jag? Och jag tänkte på dåligt andligt självförtroende som man kan möta mitt i kristen gemenskap. Och människor som sjunger med i alla de här sångerna men kämpar en inre kamp. Och ibland inte ens vågar vara riktigt trygga i att de är Guds barn. Du och jag. Och då han ställde den där frågan, då kände jag, den är i alla fall väldigt relevant för mig. Jag skulle kunna tala i timmar om tillkortakommande och misslyckande och brister i mitt liv. Det finns mycket att ta upp om det är det spåret vi ska välja. Duger jag? En sak i alla fall säker. Jag är fylld av stor förundran. Och jag brukar gå och gnola på en tonsatt dikt av biskop Nils Bolander. Dikten börjar så här. Herre, vad tänkte du på då du kallade mig? Det känns väldigt liksom närvarande. Hur kom du på den tanken? Jag tror inte ens att min mamma kunde drömma om att jag skulle stå inför människor så här och ha en offentlig tjänst. Jag kan bjuda på mig själv lite ikväll. Det är nog få som har varit så tafatta och blyga som jag. Född ut på landet. Jag hade en stora syster som jag gömde mig bakom och jag sa aldrig ljud. Det var jätteblyg. Var ingen hjälp, ingen stjärna på något sätt. Jag vet som i första klass. Det gick 2 månader. Jag var inte dum i huvudet. Jag kunde det. Men bara tanken att räcka upp handen. Att fröken skulle titta på mig. Bara det liksom skapade panik. Det gick 2 månader. Slutet av oktober. Då säger fröken, vad är 2 plus 2? Då känner jag nu jag inte droga. Så jag räcker upp handen. Fröken tittar som sagt. Och jag får lite panik och ropar med min gälla, ynkliga stämma. Mamma, säger jag. Och Leff och Kalle och alla börjar hånskratta. Och då hände någonting som var mycket effektivt att se till att jag inte blev någon hjälte under låg- och mellanstadiet. Och jag har aldrig berättat offentligt förutom. Jag ska bara ge 2 ledtrådar. Först blev det varmt, sen blev det kallt. Och så fick man skämmas. Ja, det är ingen tuffing som står här. Och jag kan säga att
De sa ju ofta i kyrkan, nu ska vi stilla ner oss. Det behövde ingen säga till mig. Nu ska vi stilla oss. Men det är väl för att det är mars nu som det här kommer fram liksom till ytan hos mig. I mars, i slutet av mars på vårterminen i första klass, då kliver jag ut i offentligheten med min evangelisttjänst. Jag talar här om detta förundrade att Gud kallar oss, att han har en plan för våra liv. Det är stora saker. Jag är övertygad om att varenda liten människa kan få uppleva Guds närvaro och Guds ledning på det sättet. Och det gör att jag ser på varenda medmänniska med respekt. Och jag tänker om varenda en jag möter, också du har utgått ur din kärleksfulla skapare. Ja. Och han hade sköna tankar också för din stad. Amen. Och jag tror ju att redan då jag formades i min mammas inre, så var ju tanken och kallelsen, den fanns i mitt liv. Det tror jag. Och när jag ser tillbaka nu på livet, då tycker jag att redan som den lilla knatte jag i första klass, så händer saker där det glimmar till. Saker händer som bekräftar att det där var redan nedlagt. Och det bara väntar på att få blomma ut. Och det ska ni få höra nu. Jag är så gammal så jag gick 4 lektioner varje lördag. Och fröken var inte att leka med, fröken Elsa, ni skulle ha sett vilken rättning eleverna, så vilken respekt. Och här sitter kanske någon nu som inte tror att det sker under och tecken. Nu ska jag berätta om mitt mirakel. Jag såg med de här 2 ögonen, varje lördag klockan 11 såg jag ett under ske i våran småskola. Precis klockan 11 ringer in till 4:e lektionen på lördag. Och fröken är helt personlighetsförändrad då vi kommer in. Hon har så varma ögon, är så len på rösten. Och varje sån lektion börjar. Ja, kära pojkar och flickor. Är det någon som har ett litet knep och knåp med sig? Minns det roliga teman? Tänk att hon börjar så varje gång. Och det blev liksom så trevligt då. Och man tyckte det var så märkvärdigt. Alla var så duktiga. Läffe, tänk vilka trollerier. Och vilka gåtor Lennart hade. Och jag stillar ner mig. Tills en lördag i slutet av mars. Där kliver jag ut i min evangelisttjänst. Ja, jag inser det. Och att det blev som det blev. Det kan jag inte förklara, men det blev. Jag fattar inte liksom hur det gick till. Men då jag hade ätit frukost vid köksbordet och hade ytterkläder och ryggsäcker på mig, så tog jag en snabb lov in i stora salen som det hette där vi bodde. Och förbi den väldiga nothyllan vid pianot med pappa och mammas alla notböcker. Och så får jag ta i pappas lilla skinninbundna segertoner från Philadelphia kyrkan. Och ljudlöst glider den ner i ryggsäcken. Och så far jag som en oljablixt ner mot det på landsvägen. Och på vägen till skolan så sitter jag med ena armen för så här så inte de andra ska se. Och så bläddrar jag. Ungefär som en gammaldags strängmusikledare som bläddrar under predikan. Och så viker jag för 2 riktigt skarpa väckelsesånger. Och då jag tänker på vilka sånger jag valde, så tycker jag att det kan vara som ett tecken också. Det fanns det. Och så kom roliga timmar, kommer ihåg fröken, personligt förändrad. Ja, kära pojkar, jag vill inte säga mer. För en frimodig pojke räcker upp handen, så är det mest självklara saker. Och jag kan ju citera psalmisten i Psaltaren, jag var så som bönder. Jag är liksom bredvid bara. Ja. Och fröken är lika förvånad, titta dig. Det känns som luften stannar. Jaså, säger hon, det var liksom ett litet spår nästan av något ironiskt. Jaså, lille Ingemar har något att komma med.
Tänk för att han har det. Men det sa jag inte. Jag ser ingen kommer att komma. Får jag sjunga en sång, fröken? Då stannar det luften totalt. Alla är lite förstyrade. Fröken tittar väldigt länge. Vad sa du innan så? Får jag sjunga en sång, fröken? Ja, kom fram hit till mig då, sa hon. Och där travar jag fram i klassrummet med pappas lilla fredenbundna segertonne från Philadelphia. Och tar plats i rummet och ställer mig snett framför katedern och tar fram första sången. Och den börjar så här. Skynda till Jesus, frälsade kärna. Se sitt ord, han vägen oss lär. Ja, mitt ibland och står han ju här, ropande vänligt kom. Och där proklamerade lilla jag. Nu är Jesus från Nasaret skola och kallar oss till frälsning varenda en. Och har ni sjungit den sången av en gång så vet ni ju att den där bygger ju på hur Sakaios upplever kallelsen så dramatiskt och livsförvandlade. Och sången blir mer och mer närgången, den riktar sig mot dig och mig. Och dess innehåll är, då vi små människor här i tiden anar en kallelse ton från den eviga världen. Då ska vi ta vara på ögonblick av nåd. Då ska vi skymma dig. Vad visste jag om livet? Inte mycket. Jag bara sjöng. Men då är jag inne i tredje versen. Jag har ju varit med på din möte. Då känner lilla jag att det är atmosfär. Jag känner det. Och har ni träffat typiska evangelister som Frank Mans eller Bertil Paulsson, då vet ni att de sa nästan jämt, det är något på gång, så. Det är skeende på. Det är inte riktigt färdigt. Vi sjunger en vers till. Vi förlänger en vecka till. Så det är där evangelistens hjärta på sig. Här är någonting som ska födas. Och på något omedvetet sätt så känner jag, här är någonting på gång. Och jag förvånar mig själv, jag fattar inte att det är sant. Men jag bara hör mig själv säga, fröken, får jag sjunga ett sånt till? Det är sant eller inte? Och så vänder jag mig så här. Då får jag se min fröken. Då hon snurrat runt på stolen och sitter med ansiktet på svarta tavlan och har en pappersservett för sitt ansikte och gråter lite. 10 år senare fick jag reda på vad som låg bakom de tårarna. Då var jag 17 år alldeles för ung. Men då delade min gamla fröken och pensionerade sitt liv med mig och sa, Ingemar, du får gärna med för mig. Så här började mitt liv. Men jag sa, får jag sjunga en sång till? Sjung allt du förmår, viskade fröken. Ja, det här, det sätter djupa spår. Vi kan ju skratta, det är så mycket roligt i det och jag väljer att göra lite roligt. Men jag vill vidga mitt hjärta och berätta. Och sång nummer 2, det är den finaste sång jag vet. Jag fattar inte att den är så gammal, för den känns som den skulle vara skriven 2013 till alla oroliga vilsna sökare med miljoner. Jag älskar den sången. Så jag börjar sjunga, ljuvligt och kärleksfullt Jesus vers kalla på dig på mig. Famnen är öppen, vid öppen för alla, öppen för dig och för mig. Kan ni den sången? Vad vackert det är, en sångare som lever så in i att det är Gud från sin himmel som sträcker ut sina händer mot en hel vilsegången mänsklighet och ropar, kom hem, kom hem. Du som är sargad, kom hem. Då jag är framme vid den tredje versen, då torkar fröken tårarna. Och så snurrar hon runt på sin stol och böjer sig ner och drar ut den nedersta väldiga låda i sin kateder.
så tar hon fram ett bokmärke med bibelmotiv. Det var ju vanligt i skolan. Den gode herden med ett lamm i sin famn var det. Och så la baksidan upp, vita sidan, på katedern. Och nu får du hålla i det. Sen böjer hon sig ner en gång till. Det är för mig att jag bevaras i ödmjukhet. Med tanke på vad jag ska berätta. Och böjer sig ner och tar ut kartan med Jubelstjärnornas största storlek. Jag tänkte att vi skulle ta en snabb koll här med handuppräckning. Hur många har fått Guldstjärnas största storleken 3 på en gång på roliga timmar? Inte det! Jag hade också glömt att jag hade fått det. Fullkomligt glömt det. Till för ett tag sedan, då jag och mina syskon städade ur vårt föräldrahem. Minns ni några här hur skön man kan vara sådana dagar? Kommer ni ihåg det? Och livet hinner i fatten och det är mycket känslor som blandas. Och jag gick där hemma i salen på golvkringorna. Och drogs till den där notstället och hörde pappa och mamma sjunga. Och plötsligt hade jag psalmboken i min hand som jag fick första dagen av fröken Elsa i första klass. Och jag var på nytt igen, liksom en liten 7-åring. Och jag tar den i min hand, då ramlar det här gulade bokmärket ner på golvet. Och jag ser de här 3 stjärnorna. Och så ser jag vad fröken har skrivit under. Men det är bara mellan henne och mig. Men nu som vuxen, då tog det tag på riktigt. Det var ett rop om grejerna. Till mig vid det lilla knatte. Och så stod jag hemma på salsgolvet. Och höll i salmboken. Och tog upp det där kortet med guldstjärnorna. Och så tittade jag åt höger och vänster. Inga syskon i närheten. Och så ropade jag. Jesus, tack för att jag har sången kvar. Jag kände en sån behov att få säga någonting. Och jag tänkte liksom där under några ögonblick på olika tider i mitt liv och hur det har varit. Men ingen har lyckats ta sången ifrån mig. Och jag kände det ögonblicket. Det brinner mer än jag någonsin. Kallelsen är mer än jag har verkligen än den har varit någon gång förr. Och jag tänker fortsätta sjunga ljuvligt och kärleksfullt Jesus är skallad. Ja. Jag hade lyckats som 14-15-åring att komma i beröring med stark andeväckelse. Där fick jag chansen att riktigt komma loss i mitt andliga liv. Tänk om det bara hade varit en djur religiös verksamhet. Jag fick komma i beröring med någonting. Som frigjorde det där som har legat i mitt inre. Och nu var tiden inne då det liksom skulle få blomma ut. Det var just i de dagarna, i den där väckelsen, som en pastor tog mig om axlarna och sa, jag vet vad Gud vill med mitt liv. Och så började han profetera om det som blev mitt liv. Duger jag att vara ett redskap åt Gud? Svaret på den frågan ger Herren Jesus själv. Du, vet ni vad Jesus säger? Det är inte ni som har utvalt mig, utan jag som har utvalt er. Fatta hur det ligger till. Och jag har bestämt om er att ni ska gå ut i världen och bära frukt som är stor, och så ska min fader bli mättad. Mitt liv,
stund på jorden ska vara med och ära hans heliga. Duger jag? Jag har svårt att sjunga till exempel jag, fan vad jag sökt. Jag tycker det är för många jag. Det var inte jag. Det var han som fann mig. Det var han som valde mig. Det var han som lade er kallas. Det var han som förgjorde den där läpparna. Utvald Gud. Han har tänkt sköna tankar också för dig. Han tror på dig. Det är inte du som har valt mig, säger han. Jag valde dig. Och när jag kallade dig vid namn, då hade jag redan bestämt att ditt liv ska bära frukt. Och min fader ska bli ära genom dig. Duger jag? Bara något litet bibelord till. Filipperbrevet 4:13. Där möter vi en fantastisk bekännelse som ni i Sorsele behöver lära er att tala ut högt och tydligt. Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Vad säger du om det vid honom? Men det verkar lite högmodigt. Det gör det inte alls det här. Det gör det inte alls. Det är Guds ord. Det andas inte alls högmod och stolthet. Men det talar om djup tillit. Ja, amen. Och förtroende för honom som har kallat mig. Och att jag visar min kärlek till honom genom att bejaka den kallelse han har för mitt liv. Duger jag? Egentligen den frågan så fel det kan bli. Den sätter mig själv i centrum. Men det är inte jag, lilla jag, som ska vara i centrum. Det här att ständigt gå och säga jag duger inte, när jag klarar inte. I många sätt så är ju det en förklädd högmod istället. Så det är jag och jag och jag. Det kristna livet handlar inte om jag. Det handlar om vad han vill verka med sin nåd. Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Hörrni, han sitter antagligen i fängelse och han skriver om orden Paulus. Men hur ska man kunna fängsla en man som har en sån bekännelse? Han är en fri själ, man känner det. Det spelar ingen roll om det är bojor på både händer och fötter, han är fri. Han triumferar, bara går fram. Allt förmår jag i honom. Och så skriver han glädjens brev. Och studerar gärna det Filipperbrevet. Det bekräftar det här. Det här är nyckelordet i hela det brevet. Och det visar oss bland annat tre saker. Han ger mig kraft att leva. Ett liv värt kallelse. Han ger mig kraft att bära förföljelse och motgångar. Med segersång på mina läppar. Han ger mig kraft att möta döden med frihet från frukt. Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Vet ni hur den bibelversen är tolkad i levande bibeln, en mer fri översättning? Där står det så här. Jag kan göra allt som Gud ber mig om. Tack vare Kristus som ger mig styrka och kraft. Vad säger du om det? Jag kan göra allt som Gud ber mig om. Tack vare Kristus som ger mig styrka och kraft. Ingen falsk blygsamhet här inte. Min identitet har jag i Kristus. Så de kallar som kan ha talat ut i mitt liv. Och bara jag vet att hans välsignande händer följer mig. Då finns det inget rum för fruktan längs mig. Jag kan göra allt som Gud ber mig. Hörrni, jag fick en känsla att jag skulle vilja uppmuntra er här. Och det kanske ska gå till på följande sätt. Tänk om alla medlemmar här
skulle lova mig att ni köpte varsin ny spegel och satte upp kanske precis bredvid sängen där du sover. Så den första du möter varje morgon, det är dig själv. Ditt eget förvånande ansikte. Jag fick det fram. Och så skulle ni göra som livsstil. Ni skulle bestämma er för att sluta prata nedvärderande om församling och er själva och Guds rikes möjligheter. Och så skulle ni bestämma er för att det första ni gör då ni vaknar, innan ni har läst morgontidningens svarta notiser och börjar prata om allt, innan allting annat, det första ni gör varje morgon, det är att ni lyfter huvudet från kudden och så möter du ditt eget förvånade ansikte där. Och så säger du till dig själv, tittar dig själv frimodigt in i ögonen och säger följande varje morgon. Vet du vad, säger du? Det är han som tittar. Vet du vad? Jag kan göra allt som Gud ber mig om. Tack vare Kristus som ger mig styrka. Säger du det, säger han. Jag kan göra allt som Gud ber mig om. Tack vare Kristus som ger mig styrka och kraft. Jag menar allvar. Jag känner att jag ska säga det här till er. Tänk om det skulle göra någonting med er personlighet. Och göra att en och annan växte ett par centimeter där i år. Samtidigt som det här skulle föda en ännu djupare känsla av ödmjukhet och beroende. Och längtan efter att få vara i Guds vilja. Så skulle det också föda en ny frimodighet och tillit. Jag litar på Gud. Jag litar på Gud. Tänk om vi skulle fatta ett beslut i församlingsmötet. Alla skrivna medlemmar ska börja varje dag med att säga till sig själv och till djävulen och ondskans makter. Och inte minst på måndagar, mulna måndagar. Och så där krafter vill ta modet ur dig. Då ska du resa på dig. Då ska du titta dig själv i ögonen och säga: jag kan göra allt som Gud ber mig. Tack vare Kristus som ger mig styrka och kraft. Amen. Halleluja. Jesus vi prisar dig. Det står i Efesierbrevet. Att då Gud får verka med sin kraft i vår liv, då förmår han att göra det som är långt mer än vad vi kan med eller tänka. Tänk att få vara med och förlösa Guds kraft mitt i våra egna begränsningar och försvar. Jag vill verka med min kraft i ditt liv, säger du. Och då sprängs alla gränser. Det finns inga gränser för vad jag kan göra. Det som är långt mer än vad du kan tänka. Det som är mycket större än vad du någonsin har bett om. Det kan jag göra när jag får kverka med min kraft i mitt liv. Det sista bibelordet från Zakaria 4:6. Inte genom någon människas styrka eller kraft ska det ske, utan genom min ande, säger Herren. Där har vi två helt grundläggande principer för det kristna livet. Princip nummer ett. Inte genom någon människas styrka eller kraft. Och princip nummer två. Genom min ande, säger Herren. Och det där är sant. Det är då jag riktigt förstår djupet i den första principen. Och är beredd att dö från mitt eget. Det är då som Guds kraft kan få förlösas. Genom din ande. Säger Herren. Jag skulle vilja be för dig. Jag skulle önska att vi kan böja våra huvuden i stilla bön. Så ska vi ha en stund av överlåtelse och förbön. Nu kommer den avdelningen i vår gudstjänst. Jag har kommit hit med en djup längtan att få be för dig. Och det jag har varit med om den här dagen bekräftar för mig att Gud är nära. Mästaren är här och kallar dig till sig.
Och du ska inte låta dina mindervärdeskomplex binda dig. Och din fruktan och din felaktiga självbild låsa fast dig och förlama dig. Du ska resa dig upp befriad av Jesu kärlek. Lyft av hans underbara löften som säger vem du är i honom. Och även om ditt hjärta bävar, du känner att hela ditt inre darrar, så ska du här ikväll viska från dina läppar: här är jag, sänd mig. Här är jag. Här är jag, Gud. Så långt jag förstår vill jag ge dig frihet i mitt liv. Jag bekänner min totala hjälplöshet i mig själv. Och jag säger välkommen heliga att fylla mig till min varelse. Leda mig. Utvald för att bära frukt som förhärligar frukt. Vi böjer våra huvuden. Jag frågar inte om du är inskriven medlem i någon frikyrka eller någon liknande fråga. Jag bara frågar nu inför förbön: hur är det?